Du är fisk. Den satte ner. Det här känns bra. Fan vad du. Yes! Nu rappar vi på. Där, jag kan dricka. Ja, bra. Oh, ja. Välkomna till Predator 2022. Det är dags för avsnitt 3 och lagen ska fiska mellan 8 på morgonen till 14 på eftermiddagen. Men team Giga.nu, de har gått upp redan klockan 3 på morgonen för att göra en längre transport. Mm. Men deras ambitionsnivå verkar ha gett resultat. De leder just nu på 8 godkända arter. Följt av tvåan Leech Gator på 6. Sen har vi på tredje plats Rapala med 3 och sist men definitivt inte minst Team Bite of Bleak på 1 art. Men som sagt, vi är enbart på episod 3. Det är dag 2. Mycket kan hända i den här tävlingen. Och hela slagfältet är ju faktiskt hela Sverige. Från sydspetsen upp längs med ostkusten och alla inlandsvatten. Så det finns mängder av olika fiskarter att försöka se på där ute. Man får en poäng om man får störst fisk för vardera art. Så nu ser vi hur det går. Ja, nu är vi äntligen här vid rampen och backar ner de sista metrarna och nu blir det förberedelser. Idag ska det vara 4 arter i den här första episoden och det kommer bli coola jävla fiskar och coolt fiske. Men nu plockar vi ordning. Nu kör vi. Nu ska vi ut och leta på några kanadiker, rödingar, kanske en öring, kröding, men vi får se. Det är en blandning mellan röding och kanadaröding som har blivit en egen art. Som finns bara, som sagt, där finns röding och kanadaröding. Jag har aldrig fått en sån, jag hoppas verkligen på att få en sån, det vore coolt. Det ser jävligt snygga ut alltså. Men det återstår att se. Ja, det räcker. Gädda över 88. Ja. Det tar vi alldeles strax. Nu är första gäddan måste vi... Det här är det jag tycker är roligt. Igår tyckte jag var roligt fast det var... Fan vad tufft det var med fluga alltså. Episod 3 hörni, Predator. Idag ska vi köra abborre, mört och lite coola arter. Vi har sett fram emot den här dagen, abborre. Vi är sena, man får inte sova så mycket i den här tävlingen. Men nu är vi här, håller på att skruva på ekolod, rigga, gör ordning båten, så ska vi ut. Nu kör vi hörni. Nu har vi kommit på vätten. Vi skulle försöka vertikala röding, men det blåser enormt mycket. Och det, alla som vertikala vet hur svårt det är överhuvudtaget att hålla båten någorlunda still. Så att vi får helt enkelt överge den här planen. Vi får ta oss in igen, lugnt och försiktigt. Och sen så vi får hitta på en annan plan. Nu packar vi ner grejerna så att inte allting blir dyngsurt. Så vi startar igen.
Vi gör det bästa av situationen nu. Ja, vi kör. Vi ser hur blöt vi blir då. Jag är helt dyngs. Mina skor tar det. Ja, du menar va? Let's go! Ja! Bring it on! Det verkar som att Jiggars plan inte gick i lås, Tobbe. Nej, det var otroligt tufft där ute och det är ju så att även om fisken kanske nappar när det är hårt väder så är det väldigt viktigt att man kan fiska redskapen på ett bra sätt. Och när det är så där stökigt, det går inte att se något på ekolodet, det går liksom inte att ha någon kontakt med betet, presentera på ett vettigt sätt. Så att jag tyckte de gjorde helt rätt som gav upp den där arten och bara fortsätter framåt. Mm. Men då får vi istället förflytta oss norrut igen och titta hur det går för trolling kungarna Rapala. Ja, håller på och riggar ordning. Första spöt här. Ska faktiskt fiska med lite paravan idag. Så vi får ut lite spridning. Och på den här nu ytspöt så kör jag en Jack Deep 7 cm. Så kollar färgen smält. Vi vet att det finns siklöja här. Så jag har nästan en spörlängd tafs. Från karbon. Viktigt är att kolla hastighet. Vi kommer ligga någonstans här 1,6 till 2 nästan idag. Och bara kolla så att betet fiskar bra, släpper ut önskad längd. Den här vet jag kommer ner till alltså önskat djup ganska snabbt. Men samtidigt så är det så att den här kommer vara långt ut. Och när vi får en fisk så vill jag att fisken går in bakom båten. Så släppet ska vara något längre på den här än den som är längre in. Sen går det att fiska olika beroende på om du har ett grundgående bete eller djupgående bete. Sådär. Men på den här kör jag det. Nu har jag fått på paravan här, så nu ska jag köra ut den här. Och till det här har jag faktiskt en gäddrulle, så antingen kan jag frikoppla och hålla koll på den hela tiden. Alternativt att jag kommer ihåg att nu har jag knarr på den och lösställd broms. Då kan jag sätta ner den i spöhållan och börja jobba med nästa spö under tiden den här arbetar ut. Jag tänker inte köra så brett just nu för jag vet inte exakt när vi kommer på djupkanten. Men då är det bara att ställa bromsen lagomt. För att veta linlängd när man inte har någon räknemärksrulle, det här är våra gäddfiskespön egentligen. Så brukar jag vet ungefär hur mycket en meter är, så att jag drar och släpper ut lina en meter och så låter den gå ner. Så rycker jag ut en meter till. Eller om man har en lina med färgmarkeringar, det kan man också se. Men jag tycker det är ganska smidigt att räkna så här 1, 2, 3, 4, så att det hela tiden matar ut lina då. Så att nu har jag 15 meter lina ut ungefär, ner till dipsen. Och sen är det en 3 meter tafs också då. Får vi se om det nappar. Jag har riggat ordning med olika taktiker, allt från skeddrag till spinnare, till wobbler och kör lite olika djup. Nu ska vi gå och leta på en kant som vi vet är het. Vi kommer gå upp och ner, hitta rätt djup, få se om det funkar. Annars så kommer vi kanske också spinnfiska lite på de här branterna där vi ser fisken. För fisk kommer vi se, för det är så pass mycket fisk i sjön. Men att få dem, kanadicken är inte lätt många gånger. Och det är ju målarten och de andra är bonus. Men jag tror faktiskt att vi kommer ha fisket på vår sida idag. Alltså. Ja, det känns som det. Fan vad pulsen är hög. Fan, det känns som det går jättefort. Kolla nu, hugg. Åh, fan! Sa ju det. En liten. Åh, vilken liten. En liten snipe. Nej, 81. 10 cm. 81 cm. Lite. Åh! Den gjorde illa mig. Åh! Alltså första gädda, jag säger det. Den här tiden. Med såna här gädda. Ja, du kommer få kroka av själv. Jag har det här fingret nu. För fluglina.
Har du... Här. Men hörru, vi ser om det kommer stenar som inte kör fot, eller? Jo, men nu medan jag håller på här. Jag är inte redo. Han är så feg den här Pelle alltså. Det är bara gasa. Nya sjöar, det är bara köra. Nej, men oerhört siktdjup här alltså. Det är bland det klaraste vatten jag har sett, tror jag. Och planen, det är ju att följa våran guru här uppe, vad han har sagt. Nej, men vi kommer börja leta i den änden av sjön som han tror på i varje fall, där vi har fått tips. Men det är ingen som har fiskat abborre vad vi vet här i. Nej, väldigt ofiskat vatten alltså. Det finns implanterad röding här. Så det har väl satsat lite sånt, men det har aldrig tagit sig. Och abborren tror vi har fått varit helt i fred här. Och vi gillar såna vatten, jag och Pelle. Vi får se. Väldigt spännande. Som ni ser har vi en ny elmotor. Jiggar. Service. Våran pajade ju igår. Vi fick Jocke på jiggar att köra den till Sollentuna. Och sen har vi en kontakt i Sollentuna som tur var skulle upp på lite semester hit upp. Så han kom i natt och vi har hållit på hela natten och monterat. Ja, så nu är vi good to go för lite abborrefiske. Kör vi. I bilen på tork. Det här sket sig ganska rejält. Det är svårt att vertikala röding i 2 meters vågor har vi insett. Så att, det blir plan B. Ja, lättare sagt. Det vi försöker göra det är att vi skulle eftermiddagspasset idag skulle vi spendera på Ruda. Och nu tänker vi att vi ska försöka få en Ruda idag, alltså på första passet. Ja. Men vi kommer bara ha 2 timmar på oss och det kan vara lite svårt. Så att, och får vi då Rudan, ja, då har vi ju helt plötsligt skapat ett helt fisketid som vi ska försöka att fylla med någonting annat. Frågan är vad? Nej, vi får se. Vi får se vad vi ska göra. Vi får fundera på. Vi har några timmar på oss. Vi ska sitta bil här i 2 timmar. Ja. Och sen så ska vi förhoppningsvis fiska i 10 minuter. Ja, likely not, men vi får se. Ja, hugg var det. Var det hugg eller? Ja, ja, ja. Coolt. Jo då, jag har fisk på. Är det fisk? Ja. Härligt. Jag tar upp den här då. Eller är han kvar? Ja, vi gick upp med en topp. Ja, det är en stöt. Jag tror nästan han är borta. Nu ska vi se. Nej, han är borta. Är det borta eller? Ja, det är borta. Jävla skit. Synd. Vi gick upp över en topp och jag kände först att det var någonting som dunkade i han. Och jag bara, nej, det kan inte vara. Och sen typ 3 sekunder senare så kände jag dunk, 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 dunk. Så det var en mindre fisk som tog på min scoop. Satan också. Det var nog jättelitet. Det var jättelitet. Ja, liksom. Okay. Det är väldigt intressant att se alla lags olika taktiker och teorier för fisket. Rappala till exempel har inlett dagen med Kanadarödingen. Ja, det är också en nordamerikansk fisk, implanterad. Och i Sverige då, tidigare, kanske 50-60-tal, då var man inte så strikt med vilka fiskarter man tog in i landet. Kanadarödingen var en sån fisk som kom i takt med vattenkraftsutbyggnaden. Man fick mycket stora sjömagasin norrut i landet som var ganska fiskfattiga. Det var inte direkt någon avkastning i dem. Så man planterade in lite det ena, lite det andra för att se om man kunde få lukrativare fiskbestånd. Kanadarödingen var en sån fisk som sattes ut i en mängd olika sjöar. På vissa ställen har den tagit sig markant, att det finns liksom stora bestånd. Den kan bli väldigt storvuxen. Mm. I ursprungslandet då kan kanadaröringar bli säkert uppåt 40 kilo. Mm. Medan i Sverige så är en fisk runt 10 då, väldigt, väldigt stor. Så, och den lever väldigt annorlunda. Ofta så fiskar man den som nästan som en gäddrag på till exempel trolling eller spinn. Och det är en fantastisk fisk om man ser den. Jag har själv fått förmånen att fånga kanadaröring och den är fantastiskt vacker och sidbar. Det här, mina damer och herrar, det är Tobias i ett nötskal. Fantastisk. Det är röding. Nej. Hä? Jävla. Tappar du? Ja. Fan vad coolt hugg, alltså. Fiskarna med när den hugger. Bättre? Ja, det känns mycket bättre. Ja, kanske att den tar 80. Jag kan ta den där 80. Fisken.
Vi gör så här. Kan, kanske. Jag tror fan han gör det. Där. Så. De är så arga. Eller? Ja. Jag ska bara... 90... 91. 91 godkänt. Ja. Släpp tillbaka. Snyggt. Bra, Kemo. Vad sa vi? 91. Rapportera. Då är vi störst på gädda nu. Ska vi sluta eller ska vi gå vidare? Där. Där. En börre. Fan, kolla klart vatten där. Kolla klart vatten där. Han var inte rädd den där grisen. Såg jag att det stod där, Pelle? Jag kan svära på att det var den jag såg på lodet. Jädrar. Kolla pucken på den. Jag såg i vattnet. Han kom från sidan upp och bara... Jupp. Men det här kan nog inte. Det här är nog ingen uppgradering, hörrni. Jo. Ja, men det lilla, lilla... Ja. Fisk. Fisk. Inte större. Inte större. Nej. Då får du flippa den. Ja, bara ta in den då. Första abborren. Nu är vi igång, hörrni. Ska vi se om vi... Nej, jag tror inte det, hörrni. Vi har en 40... Nej, den är 41. Jo, då, 41. Ja. Det där var bra jobbat av Bite of Bleak som nu träffar abborrfisket. De får en 41. De delar alltså poängen med Leech Gator och... De ser heta ut. Ja, de ser fruktansvärt heta ut. Och Leech Gator samtidigt plockar en gädda på hela 91 centimeter. Vilket gör att de snor poäng från Rappala. Ja, Rappala har det lite tufft nu. De är fortfarande ute och fiskar efter kanvadrödingen. De har inte riktigt fått till det. Och det är motvind när man lyfter telefonen och ser att man har tappat ett poäng som man kanske trodde man hade. Gädda 91. Nej! Leech. Fan också! Ja. Men det hade vi räknat med, men... Grattis. Ja, det var bra jobbat. 91. Stanna där nu. Stanna där. nu ska vi se. Ja, det är två. Ja, det kom upp en abborre på 41. För team Bite of Bleak. Okej. Okay. Sen delar ju... Jag tror den delar toppen då med Leech Gator. Men sen har det hänt att hänga Predator-chatten. Nu ska vi se. Oj. Kolla här. Vad är det som händer? Det är nog ute på Vättern. Jävlar vilken sjö. Fy fan. Var lite gropig sjö där då. Lite lätt. Och så ska vi se var kamerakillen sitter där. Mr. Berger. Nu ska vi se. Kom då Berger. Hej Berger. Oj, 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 oj. Hej, hej. Här står vi. Jättefint. Höga berg och djupa dalar. Ingen fisk vi heller. Men vad är det? Kolla. Det är något som jagar. Ja, öring. Det där var öring. Det där var öring. Han tog den. Ja. Det är helt stört alltså. Det där var ju för fan en typ en 2 kilos öring, sa du? Åh nej. Bara 41. Samma som oss. Nej, vi har 40. Eller? Nej, 41. 41. Ja. Delad poäng. Fan. Det känns som en meterfisk i alla fall. Nej, den är mindre. Den yes. Den är större. Så ja. Nu kan vi åka efter den där, för då kan vi låta det här. För den jag hade på, den här tog inte den. Alltså, den andra jag hade på, den är större. Nej, den är inte så lång. Den är ju för fan bara 95. Det var bara för den var så jävla grov. 95. Jag tror den var över
Den är ju fan redig alltså. Ja, fisk. Känns bra. Det här känns bra. Det här är bättre abborre. Eller så sitter den fel. Nej. Nej, den är inte så jävla stor. Men starka. Herregud vad stark den var. Det där trodde jag var större, Pelle. Sorry. Sorry att jag lurade er. 30. Nästan 39, 38. 38. Jag står och kör med ett litet hårbete som heter Atan från Lurfans. Och twitchar hem den lite grann. Den går ner på en meter ungefär. Och vi har, vad har vi, 3 meter djup här eller någonting, 2,5. Och det känns som att abborren står i hela viken här inne. Inte så mycket strukturer. Står nog längs kanterna och sen kommer de ut. Jag tror att de ser betarna på ganska långt håll och sen jagar efter. Eller vad tror du, Pelle? Ja, de har sjukt sikt djup här så att... Ja. Jag har kommit upp här nu här. Gädda 89, 81, 91, 95. Ja. På gädda. Så nu vet vi leech, gator. Okay. Så nu vet vi att de går för gäddan. Ja. Och sen har vi abborre 41 på Pelle, bite oblique. Bite oblique. Så då, proffsen går på sina arter just nu. Jajamän. Det ska bli spännande att se vad den här dagen slutar, för då kommer de... Ja, min känsla är att de går all in för sina arter. De vill ju vinna dem, alltså. Likväl som vi vill vinna gädda. Absolut. Så att det som är bra för oss, vet du vad det är? Den här dagen är slut. Ja. Då vet vi vad vi behöver slå. Vad vi behöver. Ja. För att han kommer inte gå tillbaks på gädda igen. Ja, nu har vi kommit till vårt rudaställe här. Och ska försöka få en ruda här. Vi har ju 2 timmar på oss av vårt pass. Så vi har fått lite tips här och han ska se till att... Det gick ju bra på ena träningspasset, ja. Då kom det upp. Jag har fått en 35 och en 33. Ja. Men jag kan väl säga att det här är ju nästan mitt på dagen och fiska ruda mitt på dagen är ju inte helt optimalt och oftast så är det rätt svårt. Här är de förutsättningarna ganska hyfsat bra och jag har redan sett att det har bakat 5 stycken så vi får se, vi hoppas på. Det är kort tidspress bara, men det blir nog jättebra. Nu ska gäddfiskarna försöka få ta en ruda. Det är det som är den svåra biten här. För er som tror att met är lätt, det är faktiskt inte det. Man ska se de här små indikationerna på flötena. De ska vara precis viktade. Man ska mäska ut och man ska ha majs som ska ligga på botten och så vidare. Dra det här berömda rudalyftet också. Ja, just det. Det var så jag tog den sist. Rudalyftet. Den ska jag visa er. Nu går vi ta en ruda. Skitfiska. Tack så. Sån här uppsättning har vi med metgrejer. Det här spöet, Daiwa Ninja, 4 meter långt, väger nästan ingenting. Schysst om man ska ha den här typen av mete. Den här tog jag mitt PB på testpasset, så att det är klart jag ska fortsätta med den. Ja. Åh, jäklar! Det där är en kloss alltså. Är du med nu? Jag är med. Nej. Vilken jävla tallrik alltså. Tog det 20 sekunder. Det här var ju sjukast alltså, jag varit med. Ja, det är sjukast. Men ibland ska man ha lite flack med sig alltså. Vad är den här? 30. 4. Ruda, 34 centimeter. Magi. Magi, ja. Ska du fota eller? Vet du vad vi ska göra? Vi ska skicka den till boysen. Vem ska vi skicka till dem? Nu får den här vackra, vackra rudan simma tillbaks. Ta en idé. Helt sjukt, precis det vad du hoppas på. Nu händer det grejer, Tobbe. Leech Gator putsar på sin gädda till 95 centimeter. Men det mest galna är den där rudan vi får se Tim Jigge lyfta upp. Rudan är ju en fantastisk fisk. Den är ju ofta påträffad med den i såna här grunda sjöar som har usla syrekrav på vintern. Rudan är nämligen så att den kan producera alkohol i blodet. Den kan klara av nästintill
helt infrusna förhållanden med syrefritt vatten under kortare perioder. Den är en riktig överlevare och lever ju rudan i samma vatten som det finns gäddor, så växer den med ryggen och blir högre så att gäddorna ska få svårt att ta rudan. Ofta så är rudan, den är nattaktiv, den är svårare att fånga på dagen, men de chansar lite här jiggar och jag tycker de gör det väldigt bra som lyckas få den här fisken, för den är inte lätt att ta bara så där på tu man hand. Ja, vi har inte haft någon pet än så länge sen senast vi har haft någon hugg, som sagt. Det var en väldigt logisk, eller hur? Nej, men vi har bytt taktik. Vi har gått ut och kört, vi kör djupare delen av sjön, partierna. Vi har kört ner betena lite djupare, några högre upp. Vi har bytt lite beten från snabba gångar till lite långsammare. Vi har skedar, vi har wobbler. Så vi går det här hela vägen ner. Det var så att vi var inne och kollade om vi kunde hitta någon fisk som stod på botten som vi kunde vertikala eller jiggfiska på. Men de hade rest sig, de stod inte kvar, så de är någonstans i mellanvattnet. Vi hoppas på att de är högst upp i ytan och därför har vi också ytspön och sådär då. Så vi kämpar på de här två sista timmarna. Vi visste att det var en rejäl gamble att göra det här, men de här arterna var vi rätt övertygade om att de här skulle kunna ge oss poäng. Så ibland är det värt, ibland inte. Hittills har det inte varit värt det, men det kan ändras snabbt. Nu har vi fått en rapport också. Okej. Ruda, 34 cm. Jaha. Ja, du ser, där ser man. Shit, vad töntigt. Alltså, vet du, ruda är så cool. Den är så cool, men det är så här, jag tycker det är lite kul för att Jakob och Björn, de är så här predatorkillar. Och så står de jättegulligt med en ruda bredvid varandra och jätteglada. Men det visar vilken fiskeglädje det finns liksom. Det är inte bara störst och en slemgurka, utan det är alla fiskar. Och på det viset var det töntigt men ändå gulligt. Jag fiskade mycket ruda förr i skärgården. Gjorde det? Ja, vi fick stora rudar. Jävligt cool fisk alltså. Gamla. Och visst att de kan... De är coola fiskarna. Ja, de är coola. De omvandlar ju... Det är en process som gör ju etanol i blodet som kan ju ligga i dvala länge. Nu går det två renar där borta. Ser du längs land där? Är det den där? Ja, och så nere vid land alltså. De går på typ i vattnet. Vid stranden? Ja, ja men det ser jag. Ja, de går ju där vid stranden. Ja, nu ser jag. Ja. Nu ser jag. Jag trodde att jag skulle bli fet av alla halloumiburrare. Ja. Är bra? Nej. Håv? Jag vet inte. Uff. Jag har ingen aning. Oh, de gillar den här jävla catfishen. Satan vad starka de är. Det är så coolt. När det är hett, då är det hett. Det här betet, det kan vara dåligt när de inte vill ha det, men när de vill ha det, då är det bra. Ser du kondisen på fisken? Nej, den är inte större. Vi drar ner lite till så tar vi. Jag vill ha den här jäkla 120-fisken som är här. Får vi den, då är det punkterat. Hur känns den? Liten? Lite. Men jag tycker vi struntar i det här. Nu har vi kollat det här. Vi behöver inte, då vet vi om vi ska fiska här. Då kan vi bara fiska där uppe. Vi har ju två ställen till med. Alltså i andra sjön finns det ju också bra. Nu är det plingpåse. Nu plingar det. Jakob, ruda 34. Ruda? Det är omöjligt alltså. Jävel. Hur kan de få ruda? Men de åker ju och metar med någon jävla... Har någon guide som kör runt om överallt. Ja. De är elaka här alltså. Tänker om de har något. Men det är inget grovsigt. Men de är arga här. Är det plus? Är det uppgradering?
Ja, den har släppt. Nej, det är den inte. 40. Vi ska se om vi får den här till en 42. Ja. Är den emot det framme? Ja, då är den 42. Bra, Peter. Och vi gjorde en upgrade, så nu är vi ensamma om abborrepoängen. Jävligt nice. 42 centimeter. Tog på A8. Den tog ganska grund faktiskt. Nära stenpartiet, nära land. Ja, fin. Ja. Alltså, det finns ju potential. Ja. Vad fan är det där? Det är en mask. Det är en maskjävel. I vattnet? Ja. Ser du där, Filip? Mm. Det är en maskjävel. Mitt uppe i vattnet? Alltså... Nej, och Nöga rapporterar vi den som. Jo. Undrar vad det är. Vet ni? Ni får gärna kommentera vad det är för art det här för mask. Sjukt cool. Och kolla. Det här vågar inte jag bada. Provsmakar den för det. Eller först också. Ja. Det är så jävla hårt alltså den första, men det var säkert samma. Inga kompisar efter? Nej, inga. Helt ensamma varenda en som kommer in. Oh, men. Alltså, jag har aldrig varit med om sass. Nej. Det sitter. Andra sidan. Andra sidan. Oh, då. Där är bättre. Ja. Det tror jag han. Jag hoppas att vi skulle ha på film och hålla på leka. Kabam. Den har vi letat efter. Det ser lång ut, eller? Det ser lång ut. Det är tre. Vad fan. Men det är en uppgradering. Upgrade. Vi tog på Blade Jig. Våra nya Junibug färg med en Tiny E Champ Oil trailer. Snyggt. Classic. Ja, det är snyggt. Och där rycker Bite Oblique abborrpoängen helt till sig själva med en fantastisk fisk på 43 cm. Men vad är det för mask som simmar runt? Ja, det är ju väldigt märkligt. Det finns ju mycket konstiga organismer. Jag skulle tro att det är en tagelmask, vilket är en sorts parasit. Och de här parasiterna, egentligen i alla djur, kan ha väldigt, väldigt märkliga livscykler. Så det här är slutstadiet av en mask som har blivit uppäten två gånger tidigare i sitt liv. Först så blir den uppäten av någon mindre vatteninsekt som sedan ska bli uppäten av en större rovdjursvatteninsekt, typ en dykarbagge. Och därefter så kläcks den här masken in i dykarbaggens kropp och kravlas ut i vattnet. Väldigt, väldigt märkliga livscykler finns det hos alla möjliga sorts parasiter. Så att är man fascinerad av sånt så finns det otroligt mycket att lära. Men man blir förundrad över hur saker kan gå till i naturen när man hör om de här komplexa organismerna faktiskt. Verkligen. Men det är inte ofta man ser tagelmasken, men man kan se den som sagt när den simmar omkring som den gör sådär. Så, galet. Det är galet. Men nog om tagelmaskar. Nu går vi tillbaks och ser om det blir någon mer fisk. Det som är viktigt då, och när man använder såna här pinnflöten, så måste man se till att man har viktat ner dem så att det är bara toppen som syns, så det är minst motstånd. Viktigt att se just det att majsen måste ligga på botten så att de suger i sig. Det enda som händer med flötet att det dippar bara jättelite. Det är inte som det klassiskt abborrfisken, de suger tag i allting. Den lilla grejen är då man ska göra ett litet snabbt lyft, sätta kroken just här för toppknutet. Jag är ingen expert på det här, men jag har fått lite tips av Jonas. Här, riktigt roligt fiske. Är inte det här lite grann tillbaka till man var barn? Meta abborre på bryggan. Absolut. Saker och ting var okomplicerade. Det är ju rätt komplicerat egentligen, fast ändå inte. Nej, men jag menar att när livet var ganska okomplicerat, när du satt med ett metspö, dinglade med fötterna och metade abborre. Liksom. Ja. Vår kameraman är ju lite specimen kille.
Och så att våran kameraman är lite speciell kille. Så det är no shit. Vad roligt. Ja. Huvudskakningen. Gädda eller? Nej, men det här är inte så stort tror jag. Christian svär där i bakgrunden. Han var en liten bebisruda. Ja, bebis och bebis. Men... bommade hållningen. Åh, den sitter ju. Ser du? Den sitter helt perfekt. Och sen bort med den. Nej. 31, lite drygt. Så jävla häftigt på toppknutet alltså. Ni är starka. Ja, men jag märkte så, jag såg så här, flötet drog lite sidled. Jag bara, nu händer grejer. Men du, vad säger vi? Känner vi oss nöjda här eller? Det är ju roligt, vi skulle kunna göra det här hela dagen, men nu är ju det här en A-tävling liksom. Ska vi försöka gå på brax? Ja. Den där? Det börjar hända grejer med den där. Det är ingen ruda proffs, men... I beg the difference. Oh, den där är fin här. Den där? Mm-hmm. Snyggt, Jakob. Är det ett personligt bästa, Jakob? Jajamän. 35. Fan vad härligt. Säg så här, det var ju lite av en gamble, för det är inte helt lätt att få en ruda. Nu fick vi det kanske se alldeles för lätt ut, men och det är väldigt härligt det. Men meter som sådant, jätteroligt. Vad man än metar, om man meter brax eller abborre från bryggan eller ruda som vi gör, testa det. Testa det. Det finns färdigknutna grejer att få tag på, så det behöver inte vara överkomplicerat. Men vi måste jaga fler arter, Björn. Jag vet att det här är kul, men släpp det. Okej, okay, vi går för någonting. Brax, vi går för braxen. Det finns ju... Vad har vi? Nej, jag har inte klockan. Här. Vi har 2 timmar ungefär. Så vi kanske har 1 timme på brax i bästa fall. Vi har lite segt fiska, så jag tänkte passa på och tipsa om några beten som är otroligt bra för oavsett om det är den yngsta till den äldsta och vill ha kul sommarfiske. Vibrationsbeten, det är någonting som fungerar på otroligt många arter. Oavsett om du fiskar salmonider, abborrar, whatever. Det här är nya Rappale Weblade 5 cm. Vi har en sån här som är storlek större. Den har en dubbelkrok som viker upp sig så här. Så att när du fiskar den över gräs och så vidare så fastnar den mindre. Jätterätt fiskad. Kommer med ett snap. Det här fäster du linan i. Och så har du 2 infästningsmöjligheter. Ser de där små hålen här. Det ena kan gå betet lite rakare och den andra lite vinklat. Det här ger 2 olika gånger som ger olika liksom, attributer ska jag säga, för fisken. Ett annat bete som också är ett så kallat vibrationsbete, det är Gomucco Ultra Blade. Det är också jätterätt fiskat. 2 infästningsmöjligheter. Den har en dubbelkrok plus en dubbelkrok som gör att den blir ännu mer weedless. Så är du trött på liksom att barnen står vid bryggan och hela tiden fastnar i vassen mellan fisken, då är Gomucco Ultra Blade ett jättebra alternativ. Och det finns ju oftast i alla färger som man behöver. Men sen finns det, det är som sagt stora storleken på Weblade. Vi har Rip and Wrap som är en favorit både till gädda, gös, abborre. Och jag vill visa ett sätt som jag brukar rigga den på. Det är så här. Det här är 7 cm Rip and Wrap. Det här är oftast ett ganska stort bete för en abborre, oavsett storlek. Men när du sätter på en hybridkrok, den här roterar genom ett lekan här bak. Så den flingar och kommer där. Då många gånger tar abborren bak i kroken då. Så från att ha ett sjukt bra gösbete blir det också ett riktigt, riktigt bra abborrbete, små som stort. Men det är tips. Men de här krokarna finns i olika storlekar. Du kan använda till havsöringsfiske på skedar eller gädd, mindre liksom petos eller vad det är. Men det är tips. Nu är det fisk! Nu är det fisk! Ja. Håven. Lägg ut! Fan! Jo, men är han kvar eller? Nej, han borta. Nej! Jag har inte tagit en så stor regnbåge så att...
Och eftersom vi har gädda, vi lyckades inte få några. Vi kollade ett annat ställe, men där fanns det ingen gädda. Så tänkte jag att vi skulle försöka få en större regnbåge än vad det var. Du har ingen hov. Nej. Oh. Ja, så. Jag tar med mig den här jävla hoven alltså. Där. Ja. Nej, jag tappar den. Nej. Nej. Hörru. Kolla bara efter vaken. Om det kommer vak. Kasta mot vaken. Den tog på en gång alltså. Oh, jävlar. Den här är bättre än den förra. Jag vet inte vad det är för något. Jävlar vad den drar alltså. Är det gädda? Nej. Vad var... 43. Oh. Jävlar vad roligt det var. Det här var... Alltså, vet du hur den högg alltså? Jag fan höll på... Och bara... Så coolt alltså. Det här betet är så häftigt. Gate och Twitch. Bra för abborre, bra för regnbåge, bra för öring. Riktigt roligt att fiska också. Ja, du fixar. Du fixar. 30... 31, 32... Nej, 35, 36, 37 är det. Bara släppa tillbaka. Det är bra av Leech Gator att försöka ta den här regnbågspoängen tycker jag. För om de ska vinna den här tävlingen så måste de ju självklart fiska på topp. Men de måste också se till att de slår konkurrenterna i deras arter. Jag håller helt med. Det är en tvåpoängsfisk skulle man kunna säga. Man tjänar en poäng, man tar också en poäng av de som leder. Så det är helt rätt taktik. Och det är fantastiskt att se att de kan anpassa och ändra sina taktiker ut efter vad motståndarna får för fiska. Men det gäller ju nu att de snäpper upp, får en lite större regnbåge än vad de precis landade. Och vi får väl se vad Bite of Bleak ska göra härnäst. De har ju abborrpoängen, men vad tänker de göra nu? Ja hörni, vi har fiskat på här ett tag. Vi har uppgraderat sakta men säkert från 41 till 43 nu drog jag en precis. Det känns som att fisken står på strukturer längs kanterna. Det är fortfarande tidigt på året här uppe. Så det är svårt att hitta dem liksom sammanklumpade. Vi har fått två fiskar där. Men 43, det är absolut inte safe med de här fiskarna. Eller de här fiskarna. De här fiskarna. De vi möter, våra andra lag som är med. Så att vi får köra på. Vi hade hoppats på att vi hade kunnat varit kanske klara till den här episoden är klar. Till halvtid. Men vi får se. Vi har några timmar kvar. Vi ska fiska oss av kanter. Se om vi kan hitta. Springa på rätt fisk. Är det någon annan där borta? Eller en fiskmås? Fiskljuse? Ja. Nej, den är nog inte så stor den här. Jo då. Är den stor? Jo då. Vänta, jag tog den där på. Bra, Pelle. Fina borrar. Skitfin borre. Lång, ska vi kolla. En 44. Centimeter för centimeter. Härligt, Pelle. Godkänn, va? Blade jig, Junibug, skirt, tiny i smoke IO färgen. Det hade varit så ballt att se en björn komma lufsandes på stranden här. Nej, men björn och jag sitter. Ja, den björnen. Jag vet inte fan om jag hade velat sett honom här uppe. Då hade jag blivit mörkrädd.
Eller vi har en rapport. Let's hear it. Leech Gator, regnbåge 37. Wow! Är de ute efter vår poäng? Jag mår lite dåligt just nu. Nej! De är ute efter vår poäng. Smart dock. Jo. Har de övergivit gäddan efter en 95a? Eller så fiskar de någonstans där det finns regnbåge i sjön. Absolut, så kan det vara. Skulle det kunna vara. Får se vad det här leder till. Nu kör vi en chansning. Eller chansning. Vi har en timme över. Och då tänker vi försöka få en brax. Men vi har inte jättemycket tid att springa runt. Så att vi ställer bilen. Har ordnat fiskekort. Och så kör vi här bara. På vinst och förlust. Får vi en vackert. Får vi inte det. Nej, var värt en chansning ändå. Häng med. Det är skönt att sätta sig och meta här. På den typ största gågatan i Trosa. Efter vitfisk. Men det behöver inte vara svårare än så här egentligen. Kör du djupt nu eller? Nu jag tar ner den djupare. Får vi se. Har du bara en majs eller? Ja, men jag har en liten krok ju. Snål. Nu ser man bekanta ansikten dyka upp också. Tjena! Tjena! Hej! Är det bra? Det är bra. Hej gubben, vad kul att se dig. Du, jo men vi vill ha brax, men det går så där. Och vi kommer ju precis. Ja, det här är inte riktigt våran comfort zone. Nej, inte riktigt. Ja, nej, skitfiska. Ja, tack, ha det bra. Smaklig måltid. Hur kul ändå att man sitter här och metar och direkt så träffar man på någon man känner. Ja, den är rätt sjuk. Och utta av alla människor. Ja, och så härligt. Sitter två medelålders män. Och du med pyjamasbyxor typ. Jo men allt annat är låt mig säga lite fuktigt. Mm. Nej, mindre. Ja. Kom fri. Inte tillräckligt stor. Säg inte att det... Där. Vad är planen sen? Sen är det paus ju. Ja, men efter paus? Ja, det får vi diskutera på pausen. Ska vi ta och rigga ordentligt så kommer jag tillbaka här en timme eller något? Det är så nära. Och fan, deras regnbåge var inte 43, den var 46. Det är ganska mycket större alltså. Det är helt sjukt. Solen gick i mål när det började blåsa. Då dog det. Nej, men det känns inte riktigt... Ja, det är ju gäddväder det då. Känns inte riktigt hett just nu att stå här och dunka detta. Och det är det som är frågan. Vad man... För eftermiddagen. Jag ska kasta sista 25-30 minuterna. Men jag måste bara... 44 både på topp. Vi skulle ju gärna vilja... Vi ser ingenting i ytan. Inget så här. Och det har ändå varit rätt lugnt. Vi ser ingen mört. Vi har tänkt att vi skulle försöka få lite mört. På lite små spinnar och skit. Och ja, metspö. Och metspö vi med oss också för det. Men vi hittar ingenting. Vi har åkt kanter. Vi har kollat lite djup. Egentligen inte så mycket djupt än, Peter, eller hur? Nej. Men det finns röding i den här pölen också. Och sik. Jag menar 44 är inte dåligt. Inte det. Det vi säger. Nej, det är inte dåligt. Jag såg fisken. Absolut inte. Det är jättefina fiskar. Ja, jag tror att det inte räcker. Det räcker inte. Det är för duktiga abborrefiskare. Med bra vatten så går det snabbt alltså. Ja, jag undrar vad de andra... Hur det går för de andra. Det har inte varit mycket rapporter idag. Så det verkar vara... Antingen är det förflyttningar folk gör. Peter krokar en fisk. Gädda. Jag ser fan inte. Trodde det först, men det är nog fan. Är det en röding? Nej, det är en gädda. Det var samma gädda som högg på förra kastet. Jag stod på samma ställe. Nej, det är tufft där. Men det är bara att köra på. Vi har några andra kort vi ska hoppas på att spela ut efter
till nästa episod, till vi har lite eller vi har lite förflyttning, ska man säga. Ja. Vi står från 3 kilos brax nu, då blir det fan med, då blir det kämpa om det här. Ja, då går jag köpa en glass innan den är klar för att hovas. Okej. Okay. Så där ja. Fast det där är ju mäsk, grabbar. Och det är ju fiskarna. Snart ska man ju mäska där borta bara för att få bort dem härifrån ju. Nej! Nej, den satt ju på! Var det lite motstånd då? Ja. Den satt ju på. Var det brallor eller? Alltså, det var motstånd, alltså braxmotstånd. Nu! Nej! Åh! Alltså, är de så djupt alltså? Jag tar den. Kom igen nu då. Lilla braxen, sug i den där nu. Nej! Eller, ja. Hade det varit något litet så hade det inte varit sådär. Här kan ju inte ha känt sådär. Men jag tror vi behöver ha den på botten. Tror jag. Ja! Där! Är det en brax? Det är en brax. Kom igen. Jag är med. Nej! Så ja. Var inte svårare än så. Hämta mätbrädan. Jag ska hämta mätbrädan. Ja. Vi hade ju tänkt att ta en röding och en ruda i det här avsnittet. Men det blev en brax istället. Men det är ju en art med. Du måste blöta den där gubben. Okej. Okay. Så du har steget där borta. Jajamän. En brax. Visst. 35 centimeter brax. Så, hej då vännen. Maggi. Boom. Men du, vi kan lika gärna avsluta det här avsnittet med att fortsätta. Eller? Ska vi? Det är långt. Det är roligt ju. Ja, vi har ju lite grann att göra i för sig. Ja, men ta 10 minuter till, vad gör det då? Okej, 10 minuter mysigt till. Här. Jag ska ta och tvätta av mig. Ja. Hur fan gör jag det då? Sjukt att du fick en brax mitt i stan! Ja, det är jättehäftigt och nu har ju Giga.nu arbetat sig hela vägen upp till Södermanland och landskapsfisken för länet är just braxen och det är för att i de grunda grumliga skärgårdsområdena där far det runt mycket braxen och muddrar på de grunda mjukbottnarna. Så det är ännu en poäng till Giga.nu. Så låt oss då gå vidare direkt till Leech Gator och se om de har något nytt på gång. Det ska ju bli bättre. Nu ska det blåsa 2-7. Till kvällen ska det blåsa 1-5. 2-5. Vi kanske ska göra att vi kanske börjar med abborre eller... Vi har ju inte poäng på abborre längre. Jag vill fan slå bort den där jävla abborrpoängen. Ja, vi har en hel dag imorgon med. Men imorgon så blir det också så här. Så imorgon, bara gädda 105. Det är mycket som vi behöver göra imorgon. Antingen så drar vi till sikstället att vi gör det här. Alltså vi lägger en timme här. Eller två. Och så fixar du ett meter till dess nu under lunchen. Men det har jag inte sett. Jag har sett en stor. Men den har varit typ nästan på andra sidan. Jag funderar om vi ska. Ja. Maybe so. Vi måste gå förbi butiken och vi måste fixa igen och andra. Vi måste plocka lite grejer, ja. Ja. Jag menar här, vad kommer vi få här? Och en braxdel kanske? Ja, alltså vi har ju fått braxen. Ja. Jag tycker att vi drar. Vi har återigen en förflyttning till. Vi måste åka förbi och hämta grejer. Måste vi göra. Så... Wow. Ska vi göra så då? Vi åker. Vi gör det. Ja! Nej! Nej, hade den. Okej, vi åker snart. Okej. Det är alltid så. Jajamensan. Du, det vad är det här för något? Det där är någonting annat va? Ja, jag tror det. Eller? Är det en liten... Nej, det är en liten mört va? Nej, det är en... Vad är det där? Är det en mört eller? Det här är någonting annat. Christian, hjälp.
Är inte det där mört? Det här kan vara id. En id? Nej, men vad fan. Ja, ids inte. Ids inte. Så. 30, nej 27 centimeter. 27 centimeter. Vi tror att det är en id. Jag är över till studion. Ni får berätta. Låt den här gå tillbaks. Jajamän, jiggar. Visst är en id ni har fått på kroken. Och det är bara att gratulera. Två napp, två nya arter, två kliv uppåt i tabellen. Ja, och ser man på helheten av dagen hur de har ändrat sitt sätt från ett stormigt storsjö och bara kunna ändra planen och knipa några poäng, i alla fall som det ser ut just nu. För jag ser ingen annan tävla om de här arterna just nu i alla fall. Nej, de har verkligen flytet. Vi får se om iden håller sig. Iden är också en sån fisk som är fiskätande. Man kan få den på spinnfiske, så alla andra team har också god chans på just den här poängen. Vi får se om de klarar av att hänga på. Ja, det här var inte lätt, eller Mr. Påka? Nej, fy fan. Det här var inte lätt. Ja, nu dörrar jag i telefon igen. Så jag vet inte om det är en covid-spruta till eller om det är någon som har fått en stor fisk. Jag ska låta jiggen bara gå ner på botten och lägga sig. Ska jag kolla och så ska jag fiska upp han. Det är brax 35 på jiggar och ja. Id 27. Okej. Det är i alla fall två arter till. Det är ingen jättefisk, en id på 27. Dock är det en fisk. Nu känns det som att de har haft sin meteperiod. Eftersom de har blivit ruda, mört, nej, brax, id. Fast samtidigt, de kanske står och kastar efter gädda samtidigt de håller på att lägga ut ett mete. Ja. 6 timmar utan fisk. Ja. Vi har kört trolling ganska länge här nu då. Vi gav upp det faktiskt. Vi trodde på trollingen. Vi har jättebra beten. Och nu står vi och jiggfiskar på 30 meter djup. 20 gram skalle har jag valt. En liten stormjigg. Ja, samma lika. Den. Ja, du har samma. Ja, 20 gram. Jag kör smälten bara. Ja, 20 vägren, ja. Mm. Jakob, id, 27 centimeter. Jakob, we are coming for you. Den ska vi fan ha, Pelle. Iden ska han inte få behålla. Nej. Nu blir vårt mission för dagen, det är att ta en större id än honom. Den tar vi i episod... I fyra. Jag tänker idag. Idag, jaha. Haha. Det högg ingenting här, så nu väljer vi att faktiskt lägga sista 20 minuterna av våran fisketid på att åka, packa ihop och ja, göra våran förflyttning. Det är skönt att vi parkerar bilen, tar 3 steg och sen börjar vi fiska. Smaskar upp 2 arter som inte har kommit upp än. Mm. Sådär, vänner. Det var allt för oss när det kommer till mete sannolikt. Ja. Vi har inga planer på att meta mer, utan nu ska vi ge oss på predatorfiskar. Yes. Det är dags att vi ska jobba med det vi faktiskt behärskar. Ja, precis. Hör, jag tycker vi behärskar det här ganska bra. Rätt bra. Hör, nu går vi och käkar. Och sen så nästa förflyttning. Yes. Vi i butiken hämtar grejer bara. Jag ska göra en björn och sumpa mätbrädan. Nej, det gör du inte. Ja, det är lättare att få pizza här än fisk, tror jag. Vad säger du, Mattias? Ja, just nu så är det. Fan. Ja, sista kastet lagt för den här episoden. Vi har kämpat. Ja, faktiskt. Helt sjukt. Vi hade hoppats på väldigt mycket mer, men det verkar vara liksom totalt lockig på. Vi har inte sett någon fiskaktivitet i ytan. Vi har ju knappt sett någon fisk som har rört sig på lodet förutom att de har stått limmade på botten. Det är några vi har sett i mellanvatten, men ingenting annat. 2 hugg. En tappad som är uppe i ytan. Men nej, det är tufft. Så som sagt, vi visste att det var en gamble och att det är inte så kul att alltid kolla på om man åker runt och trollar och kastar lite grann och inte får någon fisk. Men nu är den gamblen gjord, tängen är kastad. Vi trodde ju väldigt mycket på trollingen också faktiskt. Att, och det är ju säkraste sätt att komma i kontakt med de här arterna. Liksom. Ja. Men nu har vi nya planer. Nu, som det ser ut nu, så kommer vi att åka och fiska lite bäckröding. Förhoppningsvis går det rätt fort. Kommer fortsätta köra riktigt stor öring, abborre och
avsluta om vi hinner med havsöring och lax. Det är tajt schema. Så vi vevar upp där och så drar vi och tar lite käk på vägen och håller hastigheten. Vad säger du, Micke? Ja, jag ska bara ta den här på sista kastet. Ja. Vill du ha en kram också eller? Nej, inte än. Nej. Snart. Snart behöver vi också en kram. Ja, faktiskt. Ja, vill ha 1,5 timme, 1,40 på att försöka få en regnbåge, men det gick ju inte så bra. Så nu ska vi se över allting och kolla över vad planen är för eftermiddagen. Nu ska vi käka. Sen får vi se vad som händer. Förhoppningsvis går det... Ja, fast vi tog en poäng idag. Vi tog gädda. Så vi har i alla fall tagit en. Men vi har losat dessutom abborre. Och det... Om det inte blåser så är jag sugen på att ta tillbaka den poängen. Så mina vänner. Nu är tredje episoden slut. Och lagen får en välförtjänt paus på 3 timmar. Innan fisket drar igång igen klockan 17 för kvällspasset. Det ska bli väldigt kul att se. Jiggar har ju verkligen seglat upp nu i en stark ledning. De har 11 poäng. Leach, de har 6 poäng. De fick sin väldigt fina gädda här tidigare i programmet. Det är fortfarande öppet. Men Bite Oblique och Rappala, de behöver rappa upp några snabba fiskar nu. Komma upp i tabellen om de ska vara fortsatt med i matchen. Missa inte nästa veckas avsnitt. Vi ses då för mer spännande fiskeaction.